Four? Who the fuck do you think you are? Nej! Oj. Nej! Fail! Tillbaka! Gummy bear! Tillbaka, tryck på den. Det gummy bear till höger. Long English. Nej! Ja. Nej! Tryck på den och så får du bli inte där. Ja! Men det vill du väl ha på? Våra blåa? Ja! Ja! Men det vill väl du ha på? Du tänker på Bumpy Björnar då? Ja! Det är väl Bumpy med O? Nej, låt gå med Bumpy. Ja. Jag är en miljö. Björn. To med. Ja. To med. Skriv det. Är det den där eller? Ja. Där! Nej. Det är den samma. Ja, du går för den. Så här kommer ett sätt. Snälla och rara, helt underbara, och flera sagor berättas igen. Och hundra gånger, och för många gånger, djupt in i skogen, där lever de här i fröna. Den magiska kraften, och visst blir man stark när man dricker en av dem. Och slunnar till klara små björnar, och kämpar och tog hur det segrar igen. Hipp hurra, här kommer tokigbjörnarna, lösar fram igenom sagorna, och vi får följa med. Det här var en barndom då. Bla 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 bla